Välkomna tillbaka till IFA 2013. Här i Berlin har vi ett fantastiskt väder idag och jag har plockat med mig våra nya Bluetooth-högtalare NXP100 ut. NXP100 är rustad för betydligt tuffare väder än vad vi har här i Berlin idag. Den är nämligen IPX4-klassad, vilket betyder att den tål både regnväder och snö. Blåtandskopplingen sker enkelt med NFC. Ni ser en liten logga här. Och vad är fördelen med det då? Jo, första gången behöver du trycka parkoppla. Nästa gång din telefon kommer i närheten av NPX 100 så kopplar de ihop helt automatiskt. Du behöver inte göra någonting. En annan smart funktion med NXP 100, om vi tittar innanför luckan här. När batteriet på din smartphone börjar ta slut så kan du koppla till den och faktiskt ladda din telefon med hjälp av det inbyggda batteriet. Ljudkvaliteten är som den bör på Yamaha-produkter, alltid bra. Spelar imponerande bra för att vara en sån här liten enhet. Så kila in till din handlare, titta efter NXP 100, det är en jättebra kompis att ha med sig. Tack för mig!